fjärde måndagen här i den här jävla ön, jävla djungeln här. Det är tufft. Jag har inte ätit på 4 veckor. Ja, det enda som finns här är ormar, giftormar. Flera tusen giftormar. Dödspingviner. Det är svårt att leva här. Tur att man har sina egenskaper. Man har sina kampsportskunskaper och få kämpa sig till och hålla sig vid liv. Det luktar kattmat. Det är förmodligen en tiger i närheten. Han har väl kräkts upp kattmat från middagen han hade. Det där är en jävla idiot. Det där också. Kolla mitt öga här. Jag har fått en jävla infektion i näthinnan. Det är inte bra det. Filma lite grejer här. Ja, nu ser jag bara filmer då. Jag ska filma Niklas när han polsurfar. Ja, jävlar. Var trycker man på stopp här då?